Hur illa är det? Du förstår att när de här Garmin, eller vad heter de där första GPS-erna, GPS, att man sätta i bilen, gud vilken lycka. Och nu har jag ju mobilen som jag bara, men jag är, alltså jag vet inte, det är för jag föddes utan GPS. Men har du GPS. Svårt även att hitta runt där du bor? Alltså hur? Inte där jag bor. Nej. Han överdriver ju lite grann, som vi alla gör i den här familjen. Ja. Men däremot så kan jag ju vara så tvärsäker att där ska vi gå. Och så om jag bara då, det här har jag lärt mig de sista 15 åren, 180 grader, så blir det rätt. Alltid alltså? Nästan alltid. Och så är det in i den här bubblan också. Ja, in i bubblan. Och så är det 180 grader. Det är det Lena Endre? Du, vi tänkte att du skulle få lite hjälp resten och komma hem. Av ditt liv. Ja. Men du ska faktiskt få en spårhund av oss. Så kan jag spåra upp mig. Ja, liksom. Du ska få en hund, så han heter Kurre. Han kommer här. Han är utbildad. Jävlar! Hej! Ja, hej Kurre. Ja, hejsan, hejsan. Superstor! Ja, han är alltså... Klappa mig inte! Nej. Jag letar efter Lena. Ja, du kan bara säga stora scenen på Dramaten så går de. Ja. Lena Endre! Tack, Lena.